Okej, Magnus. Då så ska vi göra, eller vi och vi, du ska göra, vad ska du göra? Ja, idag ska vi ta och göra lite biffar. Mm. Och sätta dem på de här vad heter den, revbena. Ja, precis. Men det är lite roligare ut försel på det. Ja. Så att om vi börjar här med, vi har tre olika köttar. Varför har vi tre olika för? Ja, på grund av att viltet är ju underbart, men vi måste faktiskt ha, som jag tycker, lite högrev. På grund lite, av? Det binder mycket bättre. Okay. Det binder ihop färsen mycket bättre. Ja. Och så har vi sidfläsk här, rått sidfläsk, för att få in fettet istället för att använda enbart rent fett. Okay. Inte rimmat utan? Nej, det är helt rått. Mm. Och så har vi då de här bitarna som är lite tuffare på vildsvinet, bog, hals. Okay. För att få en bra smak på det. Yeah. Och vi kommer att smaksätta det här med senapsfrön och svartpeppar. Det är rökt paprika, färsk oregano, salt och chili paste. Okay. Så vi kommer nu bara att blanda över de här. Det är 65% vildsvin och så 10% högrev och så resten sidfläsk, okay, så att få det. Och det här är ett jätteenkelt recept. Yeah. Om man nu inte har såna här vildsvinsreben och monterar dem på, vad tar man grillpinnar? Ja. Det är absolut inga som helst problem. Okay. Så nu, och det är, egentligen är det ju inte så mycket jobb med det här. Man blandar i alla kötter med kryddorna. Sådär, nu är det här färgblandat. Nu ska jag gå in och mala det. Och så sen lägger jag in vakuumpåse och så ska det få ligga i kylen i 2-3 timmar. Ja, och nu har det legat i mald och legat i vakuumpåse i 2 timmar. Nu ska vi då börja forma biffarna. Och så när ni formar biffar, alltid ha bra att ha vatten, kallt vatten. Tar ni en sån här. Om ni inte har en sån här, då tar ni bara, vad heter det nu, grillpinnar. Och försök ligga på 40-50 gram. Det blir en jättebra snacks före middagen där. Och varför jag vackar smeten här och lämnar den i 2 timmar, det är på grund av att det ska bli, som det heter på engelska, moissin-effekten, så att den ska binda bättre smeten. För ni, som ni har märkt nu, så har vi inget ägg eller ströbröd eller någonting i den. Men ni kommer få se att det kommer vara jättejuiciga biffar ändå. Så att vacka den och låta den ligga i minimum 2 timmar i en kall kyl innan ni börjar. Så. Ja, nu har vi de här härliga spetten klara. Och istället för att vi ska köra dem i ugnen i 70 grader i 12-15 minuter. Vi får se hur de är. Och sen sätter vi på dem på grillen. Och du kan göra det här i förväg och låta dem kallna innan du grillar dem. Men då får du grilla dem på lite lägre temperatur bara så att de inte blir torra. Då går vi in och sätter dem i ugnen. Nu är de här varit inne i ugnen i 15 minuter. Och svalnar ner lite grann. Som ni ser här så har det blivit lite... De är nästan klara de här. Nu ska de få gå klart på grillen. Och det brukar ta 5-10 minuter. Eller beroende på hur varm grill du har. Och de här, varför jag har kört dem i ugnen också, det är på grund av att de kommer inte att fastna nu på grillen jämfört med om de hade varit råa. Jaha, då är våra Wild Boar Lollipops klara då. Ja, men det är bara en secret grej kvar. Okej. Okay. Hot sauce. Ja. Den måste man tydligen ha. Ja, den är otrolig. Så. Varsågod. Okej, okay, tackar. Mm. Så jävla saftiga och goda. Ja. Och då har du ändå inget ströbröd och inga ägg och sådär. Du behöver inte det. Ja. Gör smeten rätt, då så behövs inte det här. Mm. Smart. Prova själva.